Hallå där, jag tänkte jag skulle göra en uppdatering på Nasdaq här nu som ser bara allt sämre ut. Eller negativt om vi så ska se det. Vi hoppar direkt in i grafen här och tittar då på läget just nu då. Efter torsdagen den 20. Så ser jag där att jag ska sätta in den 20 också då, så att det blir riktigt rätt allting. Toppen 22 november och det som var det allra viktigaste, det var ju den här lägre toppen 28 december. Den tog jag ju upp i tidigare videon, så att trenden är fallande sedan den dagen. Inte exakt på dagen, för det kan man ju inte säga att det där är en lägre topp. Vi får ge det några dagar, som här nu när vi kommer in i januari. Klart, färdigt, slut, kört ungefär, ska vara väl beskrivningen. Och jag kommer inte ihåg exakt vad jag satte för stödnivåer tidigare i videon. Och troligtvis borde jag ha nämnt den här nivån. Och den testades ju igår och till och med bröt, för stängningen kom lite bit under 40 punkter ungefär under den tidigare lågpunkten i oktober. Negativt i sig, det betyder ju inte att det ska bara krascha rätt igenom, men det är en negativ signal, och det är definitivt så att vi kan räkna det här som ett gångjärn. Och när jag säger gångjärn så menar jag att höjden upp till toppen eller fallhöjden ner till stödlinjen här, och så viker vi ner samma antal punkter, och då hamnar vi här nere runt 12 tusen eller strax över då förstås. Och det som gör att jag lägger den där, det är att det är marsbotten från 2021 och hamnade här nere på 12,4 ungefär. Med stödnivåer har vi ju det sen på vägen här vid 13 000 också. När är index där? Ja, det kan ta tid, men det viktigaste är att vi får de negativa signalerna bekräftat. Och vad kan ändra på det här då? Ja, att vi får en högre botten under våren här som då skulle kunna vända det hela. Inte troligt, men ingenting är ju 100% i den här värde, men sannolikheten för att vi får en fortsatt nedgång är mycket hög. 22 november sa jag ju nyss toppen, och den kom in exakt på dagen 13 år efter lågpunkten då 2008. Det blir lite grötig bild med, jag drar tillbaka alltihopa ända till den punkten. 21 november var en fredag. Och den 22 november då i höstas var en måndag. 13 år exakt på dagen. Och det vi också ser i den här bilden är att vi har en ny spännande 13-åring som kommer in nu 6 mars. 6 mars 2009 var ju en lågpunkt för S&P 500 också. Och det var fredag. Och 13 år senare nu när vi kommer in i mars då, sen behöver det inte bli som den här gången i november att det blir exakt på dagen, men det kommer att vara mycket spännande att se reaktionerna då. Om det blir topp eller botten, ja det återstår jag att se, men det skulle inte förvåna mig om det blir en lågpunkt då. Och det innebär ju i så fall ett bra köpläge. Men det kan vi återkomma till, för det hinner svänga på en hel del under resans gång. Men det jag också vill visa på, det är om vi går upp till den här stokastikindikatorn och tar den på månadsbasis. Så ser vi ju här en topp. Och den är då från augusti, september. September, 7 september kommer ju index in med en topp. Så där rundas det hela av. Och sen så får vi en lägre topp här nu i slutet av året i samband med den lägre toppen på indexet här då. Så under tiden så har vi skapat divergens mellan kursgrafen och stokastik. Och när det sker på månadsbasis så tolkar jag det som en mycket stort svaghetstecken. Så att det där indikerar tydligt för mig att det här är på väg neråt. Sen kan det bli som här då 2018-19, en sån där sväg, och så bryts det tidigare och likadant här. Men det kan lika väl hålla ut ända hit ner, vilket det blir. Det är onödigt att spekulera kring, utan vi ser ju när det är klart. Och därför brukar jag inte bekymra så mycket om tidpunkter, utan grafen talar till oss, som jag brukar säga. Språket finns där, och det gäller ju bara att lita på vad man ser helt enkelt.
betyder ju inte att man alltid har rätt, men det betyder att man har en uppfattning i varje fall om rörelserna. Och på veckobasis då, stokastik då, så har vi ju fortfarande sen då toppen i november, så får vi ju stokastik på vecka, går upp och känner på där, det där är avgörande. Och när det blir en lägre topp då för index, den 28 som vi konstaterade tidigare, december. Och nu förväntar jag mig att det kommer ner till 20-nivån eller där, ungefär som det var då i början på 2020. Med den kraftiga nedgången då fick vi den här, de här låga värdena. Får vi det igen, ja då är det bara ett fint köpläge då. Stokastik på dagsbasis säger inte så mycket mer än att de kortsiktiga rörelserna står inför en motreaktion uppåt. Här, men det kan ju tappa ett antal procent innan den studsen kommer. Och ni som har varit med ett tag vet ju att det är inte sällan att vi får ett genombrott typ av en sån här horisontell linje, faller tillbaka, studsar upp och känner på linjen underifrån. Och sen kommer fortsättningen. Inte givet, men väldigt oftast sker det. Så att det, ja, en liten kort uppdatering utav Nasdaq tyckte jag var lämpligt nu när vi har kommit så här långt. Och självklart, jag fortsätter att uppdatera det här lite då och då när jag ser intressanta signaler. Och med det då så tackar jag för den här gången och visat intresse.